idag så är det fredag och jag tänkte helvlogga den här helgen. Och alltså jag hade den äckligaste drömmen i natt. Jag drömde att jag tappade alla mina tänder och det var så jävla verkligt. Så nu när jag vaknar jag bara, var är de? Men de är där. Idag så blev min första lektion inställd. Vi skulle inte ha i-val, vi hade inte det igår heller. Och då började jag 11:30 med bild. Så jag har haft en riktig sommarmorgon och det är så jävla skönt för vi har aldrig sommarmorgon. Vi har aldrig sommarmorgon, vi börjar 8 alla dagar förutom en dag där vi börjar 8:30. Så jag är alltid död och går alltid upp jättetidigt. Så det var jätteskönt att gå upp 10:00 idag. Här är en katt som jag kastade ut i morse. Hej. Sigge. Jag var tvungen att låsa ut honom från mitt rum för att han höll på och lekte med grejer och var skitjobbig 7:00 i morse. Ja, Sigge, det uppskattade inte jag. Så jag gör frukost nu. Jag kokar lite havregryn och så ska jag ha i goji-bär och även en hel banan som jag har skivat upp. Här sitter en liten Sigge som väntar på att jag ska fylla upp de här glasen för att våra två katter, 2 och 3, är väldigt bortskämda och ska dricka ur glas och inte sin vattenskål. Du ska få, Sigge, det får ju bara bli kallt så. Oj, sen fick du vatten på dig, förlåt. Så, häller vi upp här, lugnar vi oss. Så, sätter jag dig där till dig. Så nu är min fokus färdig och nu ska jag bara gå in i badrummet och tvätta mitt ansikte, så ska jag gå upp och fixa mig. Ursäkta vinklen nu på hur jag filmar, men alltså det är så svårt att placera kameran här där jag sitter, för här är liksom ingenstans. Okej, det är ingen kamera, mobilen. Jag har ingenstans att liksom ställa mobilen och mobilen kan ju inte stå upp själv. Så jag typ sätter den i en lampa och söker stöd från andra hållet, alltså det är... Ja. Jag har faktiskt en jätterolig nyhet. Jag har faktiskt köpt en ny kamera. Jag har köpt Canon G7X. Och det är den här kameran som typ alla vloggare använder. Och ja. Jag har länge velat köpa en kamera som jag kan ha, alltså när jag vloggar. För att kvaliteten det blir när jag vloggar med mobilen är hemsk. Och jag vet att jag har sagt detta många gånger innan och ni liksom bara, nej men det är, alltså man tänker inte på kvaliteten. Men jag som är liksom väldigt intresserad av kameror och bild och sånt här, är extremt noga med kvaliteten. Alltså jag klarar inte av dålig kvalitet, det är så jobbigt för mina ögon. Jag stör mig något så in i helvete så mycket på det. Så igår köpte jag en ny kamera. Jag beställde den från Elgiganten. Har jag tur så får jag den idag. Annars får jag vänta tills nästa vecka. Och ja, den var jävligt dyr. Och egentligen så borde inte jag ha köpt en kamera. Eftersom jag har väldigt mycket andra utgifter som jag ska betala alldeles strax. Men jag tänkte så här att det var en bra investering eftersom ett, mina vloggar blir mycket bättre och jag vill vlogga mer. Men jag vloggar inte särskilt ofta bara för att jag hatar kvaliteten på mina vloggar. Och sen, 2, jag ska resa as mycket detta året. Alltså jag har aldrig rest så mycket på ett år sammanlagt. Jag ska till Spanien om några veckor. Och då vill jag ha fina vloggar och kunna ta bra bilder. Sen i juni eller juli, vilken kommer först? Är det juli? Nej, det är jul. Jag kan aldrig dem. Då ska jag till Spanien en gång till Barcelona. Och sen i augusti så ska jag till Grekland, till Kos. Sen också i augusti så kanske jag ska till Stockholm. Och sen i september så ska jag till Malta. Så då vill jag liksom kunna vlogga det och liksom filma så att jag har fina minnen därifrån. Och liksom ha det i bra kvalitet. Och så vill jag även
Jag orkar inte ta med min systemkamera för det är så jävla bökigt att gå omkring med. Så då tänkte jag att det är mycket bättre med det för att det är typ en kompakt systemkamera så den tar jättebra bilder och sånt. Så det är lättare att ta bilder. Sen så är det även sån här wifi-funktion som gör att man kan få upp alla bilder på sin mobil. Och det är jättebra så jag tänkte använda den till Instagram också. Så jag såg det som en bra investering. Och sen så ska jag faktiskt få 1000 kronor av mamma och pappa när jag fyller år för kameran. Men resten fick jag betala själv. Så det var ju snällt av dem att de valde att sponsra en liten del av kameran. Så en ny vloggkamera är på väg i alla fall så att ni slipper iPhone-vloggningen för att det blir så fult. Och jag är jätteexalterad över den här jävla kameran. Jag har velat ha den skitlänge. Det är sån liksom flip-up screen så att man kan se sig själv när man vloggar och det är jättebra. Och ja, det kommer att bli så mycket bättre. Varför blir det typ en låt? Så mycket bättre när vi är tillsammans. Nej, kanske när jag och kameran är förenade så kan jag sjunga den. Alltså, jag blir så otroligt trött på mig själv. Vet ni vad jag gjorde? Jag satt här och så skulle öppna den här lilla boken med highlighter. Så är det sån här pulverhighlighter. Och så öppnade jag den. Och så tappade den, sköt iväg den. Så allting som var i boken kom på mina svarta byxor. Mina svarta byxor är nytvättade. Åh, och över hela golvet. Så nu har jag highlighter överallt. Till och med mina fingrar. Men ja, nu är jag färdig. Alltså den här ögonlösögonfransen, det är samma modell. Men den är fan längre än den andra. Det ser ju konstigt ut. Ah, ja. Nu är jag färdig. Jag ska äta det sista av min frukost. Och sen så måste jag bege mig för att jag börjar snart. Och vi kommer för sent igår på 100 maj. Så jag ska skynda mig denna gången. Jag måste borsta tänderna också bara. Så nu har jag hämtat mamma hos frisören. Hämtat? Ja. Jag var dagis. Ja, men fel. Och jag glömde min cykel på skolan så nu måste vi gå tillbaka och hämta den. Kommer hem till Sigbert. Jag har fingrar med. Ja, jag har inte bort med fingrarna. Vi tar om det där. Ja, så vi har varit i stan lite och kollat i affärer. Och nu så ska vi äta. Mm. Yeah. Mm. Oj. Nu så ska vi äta. Och vad ska vi titta på, mamma? PR. Var är R-et? Pejelien! Pretty retarded liars. Alltså, Sigge ska också vara med. Så just nu så ligger jag och Sigge här i soffan. Kolla så söt han är. Var är han? Ja, jag når inte. Mamma gick och typ slängde papper. Jag tror att hon skulle gå ut och gå. Fan vad trött jag är. Och pappa är någonstans. Jag tror att han är i Edinburgh. Jag kan ha fel. Jag vet inte. Någonstans i Storbritannien i alla fall. Jag har inte så jävla bra koll på var han är. Han åkte i morse i alla fall. Och typ 6:00. Men jag vet inte var han skulle. Någonstans. Skitsamma. Så jag är ensam just nu. Och det är så mysigt. Skumvinkel som vanligt. Det var i alla fall så här total utförsäljning på Lens här i Trelleborg för att de ska stänga igen. Så de hade 50% på allt smink. Jag önskar att jag hade gått dit innan för att det var typ totalt glänsat. Men ja, det var 50% på allt i affären tror jag. Så jag köpte i alla fall den här. Isadora. Nude.
Sensation Fluid Foundation. Och jag tror att det är det man kan använda till att fylla på det här, sån här Nude Cushion Foundation. Och jag tog den i färgen nummer 20, Sun, Nude Sun. Och den är, ja vad ska man säga, typ 10 färger för mörk för mig. Men jag ska ju som sagt till Spanien snart och jag blir lätt brun. Så jag tänkte att denna kommer passa mig när jag kommer hem. De har tejpat igen den riktigt bra här. Jag ska se hur mörk den är. Den kommer med en, man skulle skaka den. Den kommer med en pipett. Det är ju lite roligt. Där har vi den, jävlar. Så. Den känns mysig. Som ni kan säga, den är väldigt för mörk för mig just nu. Men ja. Den känns nice. Sen så blir det också det här lösögonfranslimmet från Ardell. Jag tycker om Ardells andra lösögonfranslim. Så hoppas verkligen att det här också är bra. Så ja, det var allt som vi köpte idag. Jag kan typ visa er min kvällsrutin, hur jag tar mitt smink. Så jag börjar alltid med att ta av mina lösögonfransar. De har jag redan tagit av nu. Och så brukar jag alltid ta av limmet som sitter på dem så att de liksom är rena och fina tills imorgon när jag ska använda dem. Jag brukar alltid sätta upp håret, men jag har ingen snudd. Så sätter jag upp mitt hår. Och nu har jag bara fina eyeliner. Alltså jag vet inte vad jag har. Sen så använder jag, nej men är de slut? Vad fan? Var är mina sminkservetter? Har de tagit slut? Okej, i vanliga fall så brukar jag alltid använda avsminkningsservetter. Vilka som helst, de är hemma men de är tydligen slut. Så om jag inte har avsminkningsservetter, fan vad många pads jag fick. 30 000. Om jag inte har avsminkningsservetter så brukar jag använda kokosolja. Kokosolja är min bästa vän. Och då tar jag ut fingret, använder en sån här pad, en cotton pad. Så tar jag ut det på den. Tar bort mitt smink helt enkelt. Jävlar vad röd. Och jag använder denna i hela ansiktet. Så. Då har vi fått av sminket. Sen använder jag denna. För att tvätta rent mitt ansikte. Sen tvättar jag av detta med vatten. Nu kommer det. Sen använder jag ett ansiktsvatten på en annan ny pad. För att ta bort de sista resterna. Fan vad svårt. Hade inte jag örhäng idag? Ja, de ligger där. Kolla. Fortfarande kvar fast att jag har varit så noga. Och till sist så avslutar jag med återfuktningskräm. Så att jag inte blir så torr. Så nu har jag vaknat och det är lördag, klockan är väl typ runt 10 tiden och jag är jättetrött och jag går alltid och lägger mig jättetidigt på fredagar för att jag är alltid jättetrött på fredagar. Jag ville gå och lägga mig typ klockan 7 men det gjorde jag inte så jag gick och la mig typ vid 8:45. Jag har en liten kompis här. Kolla, en liten nulle. Den här videon är så sann. Pulsar, det sitter fyra knarkar och knarkar i din soffa. Fyra bara. Ja, det ska vara fullsatt. Nu så att vi får kus. Vi har lite te här, det är den här. Den är god, ska ha lite socker i den här utliga.
Jag bara och kaffe och grejer. Han är med i fokus. Han är Stina. Vi ska se på svenska Hollywoodfrågor, men nu så byter mamma kanal. Så nu så har jag bytt om till lite andra kläder. För jag och mamma ska ju ner i källaren. Vi ska plocka undan lite eftersom... förra gången jag hade fest så gjorde vi så här att vi stängde av från hallen eftersom katterna inte skulle så springa ut och in. Och då stänger vi av så att man kan inte gå på toa här uppe. Så då får man gå på toa i källaren och det är jättestökigt nu. Så vi tänkte städa undan där lite. Blir du där, Sigbart? Ska jag gå ner i källaren? Mamma, är det till kväll? Den här? Ja. Hembränt. Nu så har jag och mamma städat hela källaren. Vi har dammsugat och plockat undan grejer som vi kan plocka undan. Och vi har torkat golven och sånt här. Ska jag bara få på mina skor. Sen så har vi även städat här utomhus. Här har hela staketet gått till sönder så jag kommer blåsa som fan. Va? Okej. Okay. Vad skulle jag ta in då? Var? Okej, ja. Ja. Och här så har vi också städat så att man kan sitta här ute. Ja, pappa har spilt färg här hela vägen så det är ju inte så fint, men det får vi inte bort. Så här är inte lika mysigt som det är på sommaren precis, men jag hängde dit lite filter så att man inte behöver frysa allt för mycket. Alla katterna är ute. Där är Olle. Där är Sigge, han vill gå in. Och Stina var här någonstans också, jag vet inte var hon är just nu. Nu så tänkte jag ordna lite i kylskåpet. Så att det är plats, aj, kylskåp står i ansiktet. Så det är plats till senare. Nu tänkte jag gå ner i källaren och hämta lite dricka. Källaren är vårt systembolag. Nu ska vi se. När man inte orkar gå två gånger. Det här är bra, bra byxor. Mycket plats. Nu ska jag gå upp. Här är min middag. Potatis. Sockerärtor. Eller vad fan heter det? Och rostad kikärtor. Så nu så är klockan 5. Jag har bara suttit i soffan och tittat på film. Jag har ätit. Jag orkar inte äta all maten. Så jag fick ställa in det i kylen. Nu ska jag hålla mamma sällskap när hon äter. Sen så har jag tänkt duscha. Och fixa mig. Är jag färdig? Jag har på mig då. Jävlar vad jag var brun där. Det behövs suddas. Jag har de här örhängena från Glitter. Halsband från Inna till K. Den här koftan är från H&M. Min tröja är från Big Book. Och ja, jag körde med min vanliga frisyr bara med platt hår. Det är så himla skönt att få på sig sminket alltså. För, alltså jag känner mig så himla skabbig när jag inte har smink. Men ja, jag ska ta på mig leggings, sen ska jag gå ner där nere och typ förbereda det sista. Och alltså, jag har ingen aning om hur många som kommer ikväll. Jag vet typ inte vem som kommer. Och jag vet inte när människor kommer. Så det här är så oplanerat som det bara kan vara. Men ja. Ska du vara med? Ja, där.
där Charlotta, vi sitter ute. Ja. Aj. Här är min fot. Nej, oh fan. Fy fan vad det stinker bajs. Jag går därifrån. Här är utomhus. Det är ändå relativt varmt för att vara liksom januari. Nej, det är februari, fan. Ja, det är det faktiskt. Alltså det är blåsen. Nej. Ostbågar. Grilla ostbågar, det är någonting nytt. Har ni provat att grilla ostbågar? För i så fall kan ni ju skriva ett recept på hur man... Nej, jag kan inte äta ostbågar för det är inte veganskt. Vi hittar veganska. Det finns inte. Det får vara något annat, jag vet inte. Typ grilla Oreos. Ja, vi grillar Oreos, ja. Fan vad du ska spotta. Ja, här sitter vi här ute. Klockan är väl typ snart 1:30. Vi chillar. Fan vad fin ställning på allt. Ja, klockan är 4:20. Och jag ska gå och lägga mig nu. Jag är skittrött faktiskt. Och jag har väl planerat att sova aslänge. God morgon. Klockan är typ 9 någonting. Jag vet inte varför, men jag vaknade typ 8. Jag har typ så här hängt ut filtar och mattor på luftning. Ska du gå förbi, Sigge? Kolla. Ja. Och jag var faktiskt duktig igår och samlade ihop alla flaskor och burkar. Så jag är stolt över mig själv så jag slapp göra det nu på morgonen. Mamma är och köper frukost, jag är ashungrig, alltså min mage bara... Och jag bara... Flung. Jag sitter här ute lite för att jag tyckte det var skönt väder och... Typ så här, solen har lite så kommit upp och det är rätt fint, men det är askallt. Alltså, jag är så taggad på att få min vloggkamera, alltså... Så himla taggad. Förhoppningsvis så kommer den på måndag eller tisdag eller onsdag eller något sånt. Så taggad. Nu är klockan 12:30. Och jag ska sminka mig och samtidigt ska jag spela in en video på min vardagssminkning. Alltså, jag talar i gåtor. Nej. Och sen efter det ska jag nu spela in modefavoriter. Okej, nu så är det många, många timmar senare. Jag har hunnit städa tillsammans med mamma. Jag har typ planterat om växter på mitt rum. Och jag har typ förvandlat mig till en hipster. Det saknas bara en liten hipsterlugg. Men jag spelar i alla fall in hur jag sminkar mig till vardags. Så jag ska spela in introt och outrot. Sen så ska jag spela in två videos till tror jag. Men batteriet till slut för att jag hade glömt att stänga av kameran förra gången jag använde kameran. Och det var i måndags. Och det är söndag idag. Vad fan har jag hållit på med? Jag är fan dum i huvudet på riktigt. Det var ju konstigt att det överhuvudtaget var batteri på den. Men ja. Så ja, just nu så sitter jag bara här i sängen. Hör på lite musik och försöker planera lite vad jag ska lägga upp och grejer. Alltså, jag har faktiskt blivit ganska duktig på att blogga på min blogg nu. För er som inte vet, som typ inte har varit... Som inte läser min blogg eftersom jag aldrig uppdaterade. Så bestämde jag mig för att inte bara ha en inriktning på min blogg. Utan nu gör jag typ... Nu lägger jag upp vad jag känner för helt enkelt. Som på min kanal, fast jag hatar när man hamnar i den här situationen. När man har en specifik kategori och man bara kan göra saker inom det. För jag hatar det för att jag själv består inte bara av en hobby eller ett intresse. Utan jag har massa olika intressen som skiljer sig väldigt mycket ifrån varandra. Så jag bestämde mig för att ha min blogg som typ en livsstilsvlogg. Där jag lägger upp allting som jag känner för. Så jag har faktiskt varit ganska duktig på att uppdatera, kan jag tycka. Förhoppningsvis blir det roligt att följa min blogg. Och min blogg är alltid länkad i beskrivningen. Typ den första länken i beskrivningen är nog. Nu så håller jag på att göra middag. Så jag gjorde den här piston som var med i väggorätt. Fast jag använde spenat istället för ogräs.
Här är den färdiga middagen. Det här ska bli jättegott. Och jag lagar till mamma också. Jag hoppas att hon också tycker om det. Så båda veganer ikväll. Nu så har vi ätit färdigt och mamma tyckte att maten var jättegod. Och det tyckte jag också. Alltså det var skitgott. Så jävla gott för det faktiskt. Så ja, och det var kul att mamma också tyckte att det var gott. Jag tittar på en vlogg på YouTube och har på Lyxfällan, men det var ett tråkigt avsnitt så jag tittar inte riktigt på det. Och jag blev så himla lycklig för att jag såg att där är en ny Felix recenserar Göta kanal. Så jag bara, jag måste se på den. Men jag lovade mamma att diska, så det får jag göra först. Sen så ska jag nog gå upp på mitt rum och så ska jag importera det jag filmat idag. Jag har redigerat färdigt vloggen nästan. Jag ska bara ha med, jag ska bara göra introt och så nu ska jag filma outrot. Jag ska inte göra mer ikväll precis. Jag ska tvätta håret, jag ska förna håret. Det är liksom det enda som kommer hända den här kvällen. Så ja, alltså jag tittar igenom min vlogg. Den var typ skittråkig, så förlåt för att den är alltså en skittråkig vlogg. Och men ja, jag hoppas att jag kan göra roliga vloggar sen. Va? Alltså min svenska. Jag hoppas att jag kan göra roligare vloggar sen. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon, även fast den var typ skittråkig. Men ja, vi ses i nästa video. Hej då!